ska fortsätta här och tala om bekännelsen och att den bygger på Guds ord. Och bekännelse är inte att förneka sina omständigheter, men det är att man inte accepterar sina omständigheter och låter dem diktera ditt liv. Det är inte omständigheterna, utan det är Guds ord som dikterar ditt liv. Halleluja! Vad Guds ord säger och vad Guds ord menar om dig. Halleluja! Så är du förkyld, så behöver du inte gå runt och säga: jag är inte sjuk, jag är inte sjuk, för jag är helad. Men vad? Är du förkyld, så är du förkyld. Amen. Och då kan du bara säga: jag är förkyld, men jag vet att jag är helad i Jesus Kristus och i hans son. Amen. Halleluja. Amen. Jag vet en kväll jag kom hem från arbetet. Jag kände mig här de sista timmarna, jag var fullständigt däckad. Jag hade så ont i halsen så jag kunde knappt prata. Och huvudvärk, det gick inte ens att beskriva hur illa den var. Och näsan, den kändes som den skulle explodera. Alltså. Och jag tänkte: Jesus, jag har ett jobb imorgon jag måste gå till. De väntar på att jag kommer, jag kan inte sjukskriva mig. Men nu är jag så här. Min näsa är sån. Mitt huvud är så här. Och min hals är så här. Nu tar du hand om det, för jag är helad i dina sår. Amen. Nu går jag och lägger mig och sover och vaknar fullt frisk i morgon. Amen. Halleluja. Och vet du vad? När jag vaknade morgonen på så tänkte jag inte ens på att jag var frisk. Jag bara var frisk. Amen. Halleluja. Amen. Så det handlar inte om att förneka, det handlar om att erkänna. Amen. Och så bekänna Guds svar in i det. Vad är det Paulus skriver till Filipperna? Han skriver: kom med alla era begär till honom i tacksägelse. Amen. Halleluja. Vad betyder det? Jo, du måste ju tala om för Gud vad som är ditt problem. Men du kan inte tala om för Gud ett problem som du själv förnekar att du har. Halleluja. Amen. Det är tomt på bankkontot. Åh, det är överflöd. Det är överflöd. Det är överflöd. Det är överflöd. Och så lever du som om det är överflöd, vet du. Så undrar du varför krediten bara växer och växer och växer. Och så, det är överflöd, det är överflöd. För krediten växer och växer och växer. Åh, det är överflöd, det är överflöd. Du måste bara säga: Gud, jag har inte tillräckligt med pengar. Jag har problem. Amen. Amen. Krediten ska liksom inte hjälpa din tro. Det är Gud som ska få din tro att växa. Amen. Du måste börja bekänna, halleluja, att han vill välsigna mig. Halleluja. Han vill låta mig få ha överflöd. Amen. Amen. Inte att jag står och säger överflöd, överflöd, överflöd. Utan han vill. Var börjar det någonstans? Jo, det är någonting jag måste göra först. Jag måste ge. Och när jag ger så måste jag göra det av ett glatt hjärta. Amen. Inte med motivet: Gud ska välsigna mig. Det säger han att man ska göra. Så kommer folk här sen till mig: ja, Gud välsignar mig inte alls, och jag ger och ger och ger. Jaha. Varför ger du? Vi ger, brukar jag fråga. Ja, men Gud ska ju välsigna. Jag tycker du kan sluta ge. Vågar du säga så? Hur ska du betala hyran för kyrkan? Det tar Gud hand om. Amen. Men vet du vad? Du ska ge av ett glatt hjärta och en övertygelse om att det är det här jag ska göra. Amen. Det ska vara en övertygelse. Vad säger Paulus? Med glatt hjärta. Och vad du har bestämt att du ska ge. Amen. Halleluja. Det förlöser Guds välsignelse i ditt liv.
Amen. Jag vet inte varför jag skulle säga det, men jag säger det i alla fall. Amen. Jag var lite utanför själva ämnet. Men ändå en del av ämnet. Amen. Halleluja. Men det var inte riktigt där vi var än. Att förstå och definiera bekännelsen och att Guds ord är trovärdigt har vi kommit till nu. Och att bekänna, det är att säga detsamma som, eller bekräfta det Gud säger. När du bekänner någonting så upprepar du någonting som någon redan har sagt. Amen. Amen. Och bekännelse också att erkänna och tala det Gud säger. Amen. Så det ena är att säga detsamma. Det andra är att erkänna. Wow. Bekänna. Bekännelse. Du erkänner. Halleluja. Ska Gud gripa in i ditt liv måste du erkänna att du behöver hans ingripande. Varför ska du annars ha ett ingripande? Om du inte liksom vill tala om för honom. Är Gud, du vet. Har ni hört om bönerna? Gud, du vet. Tack Gud, du vet. Amen. Hur kan vi stå med dig i bön om du bara säger Gud, du vet? Det är två jag är överens om. Det ska Gud svara på. Men om du säger till den som du vill ha hjälp till att be för dig, bara säger, men Gud vet. Okej, men hur ska jag få tro på det? Få in bönämnen idag. Gud vet. Amen. Ja, Gud vet allt. Det är ingen hemlighet. Det säger han också att han vet. Han vill bara att du ska vara lite konkret. Och erkänna. Men vet du att be till Gud, det är att erkänna, det här klarar jag inte själv. Det är det handlar om. Det är därför vi måste be till Gud. Och han gör ingenting i ditt liv förrän du ber om det. Även om han ser det och vet det. Om du säger Gud, du vet. Så har du säkert 110 saker som Gud behöver ta tag i ditt liv. Han vill bara veta vem av dem ska han börja med för att du ska bli mest nöjd just nu. Så kan vi, vad är det för 10 punkter du behöver hjälp med just nu? Så kan vi ta de andra 100 sen. De känner jag också redan till, säger Gud. Men jag väntar på att du ska tala om det. Amen. Gud visste nog vad predikanten ville ha för cykel. Men han väntade på att predikanten skulle tala om vad han ville ha för cykel. Så när Gud gav den cykeln så kunde predikanten tala om. Jag fick precis det jag hade bett om till Gud. Jag fick inte bara en cykel. Jag fick den cykel jag bad. Amen. Men när jag var ung så tyckte jag de här mountainbike, det var häftiga grejer. Jag har precis kommit på marknaden. Jag tänkte, som den skulle jag vilja ha. En kompis till mig, han köpte ju en sån. Men med min lilla predikolön så hade jag inte riktigt råd att köpa en sån häftig sak. Så att jag bad till Gud. Och sa, Gud, jag skulle vilja ha en sån här liten mountainbike. Det hade varit kul att cykla runt. Först hände det ingenting. Och sen så reste jag iväg och var borta och for en hit och en dit och var olika delar i världen och predikade och gjorde saker och ting som Gud öppnade upp för mig. Och sen så landade jag med Pladask i Danmark och hade ett uppdrag där. Och så sa jag, men du behöver ju en cykel. Ja, det hade varit en fördel att ha haft en cykel. Jag bodde i Helsingör. Fint. Ja, men jag går bort och köper en till dig. Så stack han iväg och köpte en helt ny cykel. Så kom inrullande där på tv-studion med en helt sprillande ny mountainbike. Halleluja. Vad var det jag hade bett om? Ja, jag hade inte bett om någonting annat och det var precis det han kom inrullande med och det var sprillande snygg. Amen. Halleluja.
Amen. Så Gud svarar på bön, men du måste vara lite specifik. Amen. Ibland är Gud också specifik när han talar till dig. En morgon så väckte han mig och sa, du, nu är det dags att du tar körkort. Han sa, Tommy, nu är det dags att ta körkort. Jaha. Och så nästa morgon väckte han mig igen. Idag får du en vit Volvo 244. Don't give me no hours. Okej. Okay. Ja, du sa ju igår att jag skulle ta körkort, men Gud, man får inte körkort på 24 timmar alltså. Men okej, okay, jag lyder dig. Jag går ner till körskolan. Så jag tog bussen ner till centrum och så tittade jag runt utanför busstationen. Och där låg en körskola. Då gick jag dit och använde den. Om det var den bästa körskolan eller den billigaste körskolan eller någonting sånt. Det tänkte jag inte ens på. Jag bara, där har vi en. Dit går vi. Amen. Halleluja. Jag lydde Gud. Amen. Sen berättade jag att jag började på körskolan. Och så tittade alla på mig. Har du pengar till det? Det löser sig. Brukar man inte skoja med mig där i Uppsala och så här. Ja, det är typiskt, det är smålänningar, det löser sig alltid. Det går alltid bra. Alltså det är typiskt smålänningar, standardfras. Alltså smålänningar, ja, det går bra. Det löser sig. Det är liksom smålänningar. Nej, jag vet inte var det kommer ifrån, men de sa det är bara för att du är smålänning. Du är, aha. Ja. Jag tror det var Gud. Jag tror bara på Gud. Vet du vad? Ett halvår senare hade jag körkort. Och samma eftermiddag som jag hade anmält mig på den där körskolan fick jag en vit Volvo 244. Helt utan att betala en krona. Amen. Med ordet, det är dags att du tar körkort nu. Varsågod, här är bilnycklarna. Och så fick jag fråga, kunde du vara snäll och köra hem bilen åt mig? Jag har inte körkortet än. Så Gud kan också vara specifik när han talar i ditt liv. Han kan till och med tala om vad det är för modell du ska ha på bilen och vilken färg den ska ha. Om han vill att vi ska vara exakta till honom så kan han faktiskt vara exakt till oss också. Är inte det häftigt? Halleluja! Amen. Så bekänna, det är liksom att säga samma sak. Att bekännelsen, det är faktiskt att erkänna. Amen. Så när vi talar om att bekänna Guds ord in i olika situationer så talar vi också om att erkänna Guds ords auktoritet i den situationen. Halleluja. Och vi erkänner också situationen sådan som den är. Halleluja. Vi förnekar inte det. Halleluja. Jag tyckte det var väldigt härligt det som Rut berättade om. Hon hade läst i den här boken om kvinnan som kommer till pastorn och frågar vad hon skulle göra med sin alkoholiserade man. Mm. Och pastorn bara svarar, bara kom till Gud och tacka honom för att han är alkoholist. Det liksom går på tvärs liksom. Men vet du vad? Några veckor senare blir han ju frälst. Amen. Vet du vad? Det handlar om att erkänna. Och det handlar om att komma till Gud med tacksägelse. Halleluja. Halleluja. Det kan låta tokigt. Amen. Men det funkar. Halleluja. Och bekännelsen är ju som sagt en viktig del av kristendomen. Amen. Romarbrevet 10:9-10 är ju bekänn med din mun. Amen. Tro i ditt hjärta. Och du vill bli frälst. Amen. Och Hebreerbrevet 3:1. Jesus är vår bekännelses överste präst. Halleluja. Du bekänner, erkänner och ska du motta. Amen. Du måste erkänna. Amen. Du måste erkänna Guds storhet i din liv. Du måste erkänna den helige andes verk i ditt liv. Amen. Halleluja. Hebreer 4:14. Därför att Jesus är i himlen. Håll fast på din bekännelse. Wow. Håll fast på din bekännelse.
Ge inte upp den. Amen. Halleluja. Det är så lätt när motgångarna kommer. Men det är i motgångarna du måste bekänna. När allting går bra, vet du, då är det lätt att bekänna. Men när motgångarna kommer, då blir det lite jobbigare. Men det är då vi behöver det. Halleluja. Det är då vi måste tro på Gud. Och Guds ords trovärdighet, vi ska tala ordet. Amen. Och det är vad då? Sanningen. Guds ord är sanningen. Och vi vet ifrån psalm 119, 89 att vi talar ordet. Amen. Halleluja. Är inte det underbart? Så vi talar i enlighet med Guds ord. Vi talar inte bara vad vi har hört andra berätta om Gud. Utan vi tar reda på vad det står i Guds ord. Amen. Allt för många bygger sin kristna tro och liv på att de går i en gemenskap. De lyssnar på ordet, blir förkunnat. Och det är liksom den undervisning de får på hela veckan. Och Bibeln har de med sig. Och de öppnar den under gudstjänsten, stryker under det som pastorn läser. Och det är allt som kommer att vara understryket i deras bibel. För de tar inte det hem och börjar läsa det hemma. Undersökningen i USA visar att så mycket som 62% av sådana som är regelbundna går i en evangelikalisk, karismatisk församling, lever på det sättet, läser aldrig egentligen hela, har inte läst hela Bibeln och läser bara något sporadiskt i Bibeln och framförallt bygger egentligen allting på predikningar som man går på söndagarna och lite någon bibelstudium här och där. Alltså man bygger sin bekännelse, sin tro på vad man hört. Men Guds ord uppmanar dig och mig till att studera ordet, halleluja. Få ordet in på insidan. Och när då kristendomen, först och främst en kort tillbakablick här, att det är att bekännelse och bekännelsen är att säga samma sak som, erkänna en sanning och säga det som du tror. Amen. Halleluja. Tro är inte vad du tänker och tycker och har en uppfattning om. Tror jag det vad Guds ord säger. Amen. Och kristendom bygger på bekännelsen. Det vet vi från Romarbrevet 10:9 att det är ju av bekännelsen du blir frälst. Amen. Men Efesierbrevet 5:1 säger att vi ska vara då imitera Gud. Och även Gud använder sig av bekännelse. Halleluja. För bekännelse är att tala ut det som inte är som om det redan är. Halleluja. Amen. Och hur Gud använder sig av bekännelse gjorde ju framförallt genom profeterna i det gamla testamentet. Det är att de förmedlade ett budskap och de talade vad då för Gud. Amen. Vi vet ju det att folket i det gamla testamentets tid kunde inte bli döpta i den heliga anden. Utan det var bara profeterna som kunde få gemenskap med den heliga anden. Men den heliga anden bodde fortfarande inte i dem. För det står det, den heliga anden var över dem. Och inspirerade dem. Och det är också det står om Jesus, att den heliga anden var då, var över. Varför då? Det är först efter arvssynden blev bruten på korset som den heliga ande kunde ta boning i oss. Det är därför Jesus säger, ni ska göra större gärningar än mig. Därför att Jesus var tvungen var då att besegra den starke mannen först. Och besegra arvssynden. Wow. Halleluja.
Så du ska vara en imitera Gud, säger Paulus. Halleluja. Han säger till mig, imitera mig så som jag imiterar Gud. Amen. Halleluja. Och Petrus skriver ju till och med det här, att följa i Jesu fotspår. Halleluja. Följa i hans fotspår. Göra det som Jesus gjorde. Vad var det Jesus gjorde? Han gjorde allt det som Fadern sa och ville och önskade. Amen. Halleluja. Amen. Så han använde sig av och... Så profeterna, de var ju liksom Guds stämma på jorden i det gamla testamentet. Och i Amos 3:7 säger att Gud vill alltid tala till sina profeter först. Han vill göra det känt för sina profeter först. Amen. Halleluja. Och i Nya testamentet tid så är det faktiskt för alla troende som har andliga öron till att höra vad anden har att säga. Amen. Halleluja. Så Amos text där, det handlar om det gamla testamentet, att Gud talade genom profeten. Men i det nya testamentet så talar han direkt till en troende. Genom vad då? Den heliga ande. Det är en stor förändring som Jesus genomförde i det nya förbundet. Att vi behöver inte företrädare, vi behöver inte präster och profeter till att träda inför Gud för oss. Profeten till att vara talrör och prästerna till att förrätta förlåtelsen. Försoningsoffret. Det var prästerna som skulle göra det varje år för dig. Jesus gjorde allt. Och gjorde att du fick den heliga ande. Så att du hade direkt kommunikation med Gud. Så när Gud talar så blev du hans talrör. Därför säger Paulus, sträva alla efter den profetiska gåvan. Inte den profetiska tjänsten, men den profetiska gåvan. Vad handlar det om? Att alla ska gå runt och profetera för varandra? Nej, det gör det inte alls. Det handlar om att du ska lära dig att öppna dina andliga öron och börja lyssna på den himmelska radio- och tv-sändningen. Halleluja. Och få veta... Och få veta de sanna nyheterna 24 timmar i dygnet, 7 dagar i veckan. Inte bara söndag förmiddag klockan 11 av pastorn. För pastorn är ingen talrör. Profeten var talrör för Gud. Pastorn är ingen talrör. Pastorn har fått en tjänst av den heliga ande. Och Jesus har gett den till honom. Varför då? Till att förvalta församlingen. Amen. Han är en förvaltare. Wow. Han har fått en gåva av Gud. Att förvalta och beskydda ett territorium för Guds rike. Och att du ska ha en fredad plats. Det är du som hans lärjunge ska kunna vila ut och hämta ny kraft till nästa krig du ska ut i. Halleluja. Amen. Du ser, förstår du skillnaden där? Amen. Det var också lite utanför ämnet här, men jag tror det är okej för dig. Amen. Och Gud talar alltid om ting innan de sker. För jag säger i pappret här var det mer norska än svenska, men jag hoppas ni har överseende med. Halleluja. Amen. Och vad det då är att i skapelsen så talade Gud och det blev. Amen. Gud sa, var det ljus och det blev ljus. Halleluja. Amen. Och han talade gröna växter och träd och buskar och allt möjligt och de kom. Halleluja. Och Hebreerbrevet 1:3 säger att allt hålls uppe av ordet. Och utan ordet blir inget bestående. Oj, utan Guds ord är ingenting bestående överhuvudtaget. Vad du tycker och tänker, det förändras månad för månad. Ja, så en del vecka för vecka och en del varje dag. Eller hur? Jag tycker det är väldigt kul med de här
karismatiska, jag vill kalla för sådana karismatiska damer, vet du, som ber mycket i tungor och sånt. Men varje gång de berättar om någonting Gud vill, så har de alltid ändrat versionen varje gång beroende på vad som har hänt. Det låter väldigt bra, men det, man börjar liksom ha ändra Gud åsikt dag för dag. Nej, det gör man inte. Amen. Så bekännelse är att tala i enlighet med din tro. Halleluja. Amen. Och profeterna var Guds talrör. Alltså de gamla testamentliga profeterna var Guds talrör. Och Gud har alltid verkat genom bekännelsen. Wow. Halleluja. Och hur använder sig då Gud av bekännelsen? För Gud talar alltid och det blir till. Wow. Så Gud talar alltid först. Wow. Ordet var hos Gud. Och genom ordet blev allt till. Men det var först hos Gud. Men sen blev allting till genom ordet. Sedan kom ordet och tog boning ibland. Halleluja. Wow. Och nu har vi ordet i skriven form också. Halleluja. Men det är fortfarande samma ord. Halleluja. Det är underbart. Underbart. Vi ser ju i skapelseberättelsen hur Gud talade. Och senare i första Mosebok och kapitel 17 så talar han om till Abraham. Och vad Abraham skulle bli. Och att Abraham skulle bli far. Amen. Gud uttalade han vill ska ske. Amen. Amen. Och ett år senare så blev det ordet uppfyllt. Amen. Amen. Vadå? Det kom tre änglar på besök hos Abraham. Och han bjöd dem faktiskt på middag. Wow! Det tycker jag är riktigt häftigt. Du kan ha änglar på besök. Så var gästvänlig, säger Hebreerbrevet. Amen. Du vet inte, du kan ha änglar på besök. Så han uttalar, om ett år så ska du ha en son. Och så sa han att Abraham var då far till många nationer. Och han fick också namnet på sonen innan han ens fanns till. Wow. Halleluja. Amen. När min fru var gravid med vår första grabb. Vi har fått fyra grabbar. Men det var en grabb. Och jag hoppades på att det skulle vara en tjej. Jag vill ha en prinsessa. Ja. Så jag satt där i min bil och var på väg hem ifrån arbetet och bad till Gud. Jag hade varit på tv-stationen i Helsingör och så körde jag bil på vägen hem. Och då talade plötsligt den helige ande inom mig och sa att du kommer få en son och han ska heta Jakob. Så det visste jag ju, det kommer en son. Det blev ingen tjej. Och sen så när vi hade en andra barnet då så hoppas vi igen. Det är tjej den här gången. Och vi hade hittat på massa bra tjejnamn. Och sen en morgon så säger min fru, nej jag tror det är en Josef. Jaha. Aj då. Det blev ingen tjej den här gången heller. Nej, det blev en Josef. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Och så innan hon blir gravid tredje gången. Då ser jag på morgonen, precis när jag vaknar, så ser jag liksom tre grabbar i sängen. Men jag har bara två grabbar. Men var en liten skall igen. En väldigt god liten prick där.
Så när hon kom och berättade för mig att hon var gravid, så visste jag det. Jaha, där kommer den tredje gröven. Och sen när den fjärde kom så sa vi, ja, det blev väl en gröv det här också. Amen. Halleluja. Det är fyra grabbar. Så det är underbart. Och den där dottern får vi nog vänta på tills vi kommer till himlen. Amen. Amen. Halleluja. Allt har sin tid. Amen. Amen. Men i Guds bekännelse är att han genom de profetiska orden så uttalar han sin tro över vad han ser ska ske. Amen. Och vi ser också att det som Gud har sagt, det som Gud har bekännelse om är till exempel första Mosebok 3:15, vadå? Kvinnans säd. Som går i uppfyllelse i Lukas 2:7. Mika 5:1. Jesu födelsestad. Inte dag utan stad. Betlehem. Uppfylls i Matteus 2:1. Jesaja 7:14. Född av en jungfru. Lukas 2:7. Hosea 11:1. Flykten till Egypten. Jesus var tvungen att gömma sig i Egypten. Och det var Matteus 2:14-15. Jesaja 53:30, att han skulle vara utfrusen av judarna. Han skulle inte bli accepterad av sina egna. Det kan vi läsa om i Lukas 4:29. Och i Jesaja 62:11, ett triumferande intåg. Halleluja, när Jesus rider på åsnan. Och snart är vi framme i påsken och då ska vi fira vad Jesus har gjort för oss på korset. I Johannes 12:13. Och vadå? Jesaja 53:12. Död och begraven. Uppfylls då i Matteus 27:57-60. Och så slutligen Psaltaren 16:10. Uppståndelsen. Halleluja. I Matteus 28:9. Halleluja. Så vi ser Gud tala ut. Alltså en bekännelse är att tala ut det som ska ske. Amen. Så när du ger ett profetiskt ord till någon är att tala ut någonting som Gud önskar. Amen. Redan har gett dig i den heliga ande. Amen. Det ska liksom, det kommer inte som en blixt från klarblå himmel liksom, överraskning. Oh, du visste ju aldrig att Gud ville. Men det fungerar inte så idag. Men varför? Därför att du har den heliga ande. Och den heliga ande informerar dig fortlöpande på det ena och andra. Är inte det underbart? Halleluja. Bara för att du vet saker och ting ska hända betyder inte att du är profet. Amen. Därför att du har den heliga ande, då vet du. Om du bara har andliga ögon och lyssnar med. Halleluja. Jag skulle önska att fler förstod det. Så vi inte har en massa hitta på profeter som springer runt och tror att de är profeter. För det blir så jobbigt. Det skapar så mycket splittring och det skapar så mycket bekymmer och problem. Det finns en profetisk tjänst och den ska vi respektera. Och den ska vi acceptera. Men jag har inte riktigt sett den i full funktionen så som jag tror att den ska vara. Och jag kan ha fel. Och varje gång jag har öppnat upp för någon profet så har det bara gett en massa oro och bekymmer. Så jag har liksom jag försöker vara väldigt försiktig med sådana människor överhuvudtaget. Och det är ingenting att jag är emot. Det är bara det att jag har en erfarenhet där just sådana människor har ställt till väldigt mycket oreda. Och väldigt mycket dumt har hänt i Guds namn. Och som inte är bra. Alltså, alla människor överlever inte sånt. Framförallt då man inte är fullmogen ännu utan kanske är bara en bebis. Och på väg att växa in i tron och möter på en så kallad profet. Och så tror man liksom,
allting är frid och fröjd, och så visar sig att det är en massa saker där som inte är bra. Så att jag hade önskat att fler troende verkligen förstår att du har den helige Ande, och den helige Ande talar till dig. Han ger dig drömmar, han ger dig visioner, han vill inspirera dig till att tala rätt saker i rätt situation. Och det betyder bara att du är en fullvärdig och accepterad lärjung av Jesus. Halleluja, inte det underbart? Du är hans lärjung. Du accepterar honom. Och du har en helig ande som leder dig. Precis som Jesus säger, jag lämnar inte er faderslösa, utan jag skickar er en annan hjälpare, den helige ande. Han ska leda er, han ska tala om för er, och han ska berätta för er om det som ska ske. Amen. Så det som sker i ditt liv, han vill tala om det innan det händer till och med. Du kan få föraning om både det ena och det andra ifrån honom. Och ibland är det inte alltid du förstår allting på en gång. Vet du vad du kan göra då? Då kan du fråga honom. Är inte det underbart? Det där förstod inte jag riktigt. Och varför visar du mig en bild på den brodern i den situationen där? Vad menar du med det? Det var som en gång jag drömde en väldigt speciell dröm. Det var flera personer som kom efter varandra. Jag kände allihopa. Och så plötsligt så var det en medlem här i församlingen. Och så kom hennes man från något bakrum. Ingenting, vad menar du med det här? Och då sa den helige ande, vänta och se. Och precis när jag mötte de där personerna, precis på de där platserna som jag hade sett i drömmen, då skedde det en olycklig ting med den familjen. Och så frågade jag den helige ande, varför kunde inte du berätta det, så jag hade bett för det. Uppenbart för henne, och hon förnekade det, och då fick inte jag säga det till henne. Det var en helig ande ibland försöker visa det, men han får inte alltid berätta allt. Men då blev jag förvarnad att någonting var på gång, och vet du vad, jag var för den familjen från den punkten jag drömde, även om inte jag förstod. Så var de med speciellt i mina böner. Så man måste inte förstå allting, och man måste inte springa till den personen och fråga, vad händer i ditt liv nu? Ibland måste man bara ha tålamod och vänta in. Halleluja, vad det heliga andra har. Amen. Så du får bara ibland lugna ner dig. Amen. Så Gud, han bekände. Så det Gud sa, det har skett. Och vissa saker väntar vi fortfarande på att det ska ske. Men vi förstår att det mesta han har sagt, det har skett. Så det resten han har sagt som inte har skett ännu, det måste vi också läsa. Amen. Eller hur? Halleluja. Profetera i Gamla Testamentet, det var egentligen att Gud talade ut och bekände sin tro på vad som skulle ske framöver. Är inte det underbart? Det Gamla Testamentet proklamerar på ett sätt Guds plan och vilja. Amen. Är inte det underbart? Det är helt underbart. Så därför är det väldigt uppmuntrande att läsa Gamla Testamentet. Inte för att vi ska ta efter någon lag och bli lagiska, utan för att ta del av alla de löften. Ta del av allt det goda som faktiskt Gud har. Och få en sån uppmuntran av när vi läser Nya Testamentet. Och se bekräftelse efter bekräftelse på det som Gud hade sagt i Gamla Testamentet. Att det skulle bli så. Även om inte ens alla begrep att han menade så. Är inte det underbart?
Halleluja. Vet du vad hände med de vise männen från öster när de kom till Jerusalem? De skriftlärda gick in i skrifterna och såg att en messias skulle födas i Betlehem. Var på att de här vise männen begav sig till Betlehem. Och där fann de Jesus. Hur kunde de finna honom? Gud hade ju sagt. Halleluja. Halleluja. Ha? Wow. Gud hade sagt det redan. Så Gud, ingenting egentligen sker utan att Gud först säger det. Han säger det och så sker det. Amen. Halleluja. Halleluja. Jesus, han är ordet. Amen. Han är Guds vilja, plan i action. Och den helige ande han utför. Och den helige ande som utför, han bor i dig. Han vill inspirera dig. Han vill leda dig. Han vill hjälpa dig. Om du undrar vad är det rätt bekännelse i den här situationen. Halleluja, bara fråga honom. Vet du, många gånger vi har inte svaren därför att vi inte frågar. Det är vårt största problem. Vi glömmer att fråga den helige ande. Amen. Vet du, vi kan be oss blå. Men vi kan fråga den helige ande, vad ska vi be? Och så ber vi korrekt på en gång. Är inte det underbart? Och få veta vad vi ska be. Halleluja. Amen. Gud är så god. Amen. Det var första delen det här. Amen. Eller snarare första fyra delen. Vi ser fram emot nästa vecka. Då ska vi bara fortsätta med det här ämnet. Och jag tror att du bara wow, wow, wow. Och så missa inte nästa gång. Halleluja. Vi bara prisar och tackar dig Jesus för den här kvällen. Vi bara tackar dig för ditt ord. Vi bara tackar för att ditt ord ska vara verkligt kraftig i våra liv. Och verka på oss och förvandla oss och låta oss få växa till i full visshet i allt det goda som du har för oss. Så att vi lär oss att liksom ibland stoppa vår tunga och sen tala rätt sak i rätt tid och rätt ord. Och att vi lär oss att tala i enlighet med ditt ord i alla situationer i våra liv. I Jesu Kristi namn. Amen.